Om vi skulle fråga lilla Nina vad en alumn är, får vi nog inget bra svar. Men hon är ju bara en bebis. Alumn är alla som studerat vid vårt universitet. Så låt oss hoppa framåt några år. Här är Nina i skolan. Och där har vi en alumn som berättar för hennes klass om sin karriär. Och hur viktigt universitetet varit för honom. Nu har Nina börjat på universitetet. Och hon stöter på alumner överallt. Hon lyssnar på alumner från arbetslivet som är gästföreläsare. Hon får exjobbsidéer från alumner inom industrin. Hon gör studiebesök som är arrangerade av alumner. Hon är en del av forskningen som finansieras av alumner. Och hon har en alum som mentor som ger Nina värdefulla råd inför framtiden. Och när hon avslutar sina studier slutar hon vara studenten Nina och förvandlas till alumnen Nina. Som nybliven alum gillar hon att bygga ut sina sociala och professionella nätverk. Gå på olika event, gillar oss på Facebook och gå med i vår LinkedIn-grupp. Hon startar till och med upp en egen grupp för alumner i staden där hon bor. Och med tiden använder hon sig mer och mer av sitt gamla universitet. Utvecklar och testar en ny smart affärsidé för att hitta och rekrytera rätt personer till sitt företag. Att investera i vidareutbildning för att hålla sig själv och sitt team uppdaterade med ny kunskap, teknik och idéer. Ge uppdrag hos forskare på universitetet för att utforska en ny möjlighet. Nej, jag har fortfarande ingen aning om vad det är. Med åren hamnar Nina själv i rollen som mentor och delar med sig av sin egen erfarenhet. Hon kommer tillbaka till universitetet för att ge en gästföreläsning. Hon går på öppna, kulturella och vetenskapliga föreläsningar som håller henne uppdaterad, informerad och underhållen. Hon ger feedback på ett utbildningsprogram. Hon donerar också pengar och tid till universitetsprojekt som stöttar studenter. Liksom forskning som studerar det sociala, medicinska och vetenskapliga problem vi alla möter. Eftersom hon är så stolt över vad hennes universitet och alumnkamrater bidragit med till världen, berättar hon för sina barn, barnbarn och andra om det också. Uppmuntrar dem att välja och stödja oss. Och det är allt. Det är alltså vem och vad alumner är. Hur de håller kontakten och stödjer universitetet och hur universitetet fortsatt stödjer dem. Folk av alla möjliga slag med väldigt olika idéer, karriärer, livsstilar och passioner. Men, precis som Nina, är de alla förenade genom sitt livslånga band med varandra och sitt universitet. Tack Nina!